Idag tänkte jag här och säger jag en anfråga för dig. Du kör. Som skor, jag har ingen skor på mig nu för att jag orkar inte lämna om skor för att egentligen brukar flip-flops inomhus, men jag orkar inte ha på mig mina skor nu så jag gick bajsockar. Ja, men du kör min outfit of the day. Vi kan börja med den här, armband. Jag vet inte vad det här är för armband, men de heter någonting. Ja. De är jättefina i alla fall. Sånt. Ni kan kommentera där nere om ni vet vad det heter. Sen har jag min klocka. Nu är den upp och ner, men... min klocka. Sen så har jag den här typ så här lite typ pepplommorna, ni vet de här topparna. Då är det så lite halvlång. Jag har lockat håret, jag har lite så här smått, borde lite slarvigt. Gjorde lite slarvigt bara. Jag också inte. Ja, okej. Okay. Det här kommer skogen. Som byxor så har jag mina såna här leopardbyxor. De är väldigt tunna och väldigt sköna. Så de har jag. Ja. Ja, och jag ska åka tåg, ja. Jag ska åka till mamma. Då ska åka typ i 2 timmar. Så att, ja. Därför så valde jag en ganska skön outfit. Och jag ska ha mina Air Max på. Så att... sen... så att... men ja, och... ow! Jag strumpar också. Sen så har jag det här armhalsbandet. Som det står... princess på. Ja. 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 Och de här, den här kommer från Lindex eller Tessie. Tror jag Tessie, nej Lindex. Och de här kommer från Tessie. Men jag hoppas att hela videon förlåt för att den blir lite lång, men ja. Ni kan gärna kolla in min blogg om ni vill. Vad händer här? www.devote.alvas. Nej men Alvas style. Alvas beauty. Jag kan länka den i beskrivningen om jag hittar den. Eller om jag hittar länken där. Ja. Så ja. Men ni får ha det så bra och så hörs vi i nästa video. Hejdå!